Hej på er allihopa, välkomna till Bondebloggen. Jag har precis gjort färdigt ladugården här. Det är den 28 december idag. Och tidigare idag har jag suttit och klippt ihop en video där det är året som har gått. Och det var lite roligt när man satt och kollade igenom allt material man hade samlat ihop och det man har gjort under året. Och kul att se lite från sommaren och från när djuren är ute och liknande. Jag vill rikta ett stort tack till alla som faktiskt kollar på mina videos, för det är precis som Wilhelm Gräsbonde sa här i en av sina filmer, att ni bidrar ju faktiskt till lite av min inkomst här, och det tackar jag väldigt mycket för. Så jag hoppas att nästa år blir lika bra, att ni fortsätter titta, att ni blir fler framförallt. Så är det någon ni tror skulle gilla mina filmer, så gärna en länk till dem. Och ni som är nya på den här kanalen som inte har tittat något, ni kan kolla i spellistorna, för där kommer jag sortera upp alla videos från året som gått. Så är det något utav de här klippen i den här filmen nu som ni är sugna på att se, så finns alla att se på. Jag önskar er ett gott nytt år, och så hoppas vi att nästa år blir bättre. Det känns som att det har gått lite ut för sen covid började. Sen kom Ukraina-kriget, så 2023 kanske är möjligheternas år. Men det återstår att se. Men det sista som överger en är ju hoppet. Så att vi kör på. Ha det gött, och så hörs vi vidare. Hej med er. Hej! Välkomna till Bondevloggen. Någon är avundsjuk för att hon inte fick följa med. Det var ett tag sedan. Tänkte jag skulle titta in här och göra årets första film. Det är min födelsedag idag. Så jag är ledig från det andra jobbet jag brukar vara på. Men tänkte jag skulle fixa lite på gården hemma istället. Jag har inte filmat så mycket, och det är för att jag som sagt har varit på ett annat ställe och jobbat. Så farsan har fått ta hand om det istället. Men idag är det så att vi ska sälja lite ut av spannmålen som vi tröskade i höstas. Så välkomna och följ med. Ska bara skrapa utom på bilen lite först. Men det är ju den tiden på året nu när man gärna svänger förbi ladugården och kikar, i och med att kalvingen är på gång. Så fort jag stannade så hörde man det typiska muandet. Och där inne så står det en precis färsk kalv. Torr och fin. Jättebra mamma. Den står och dricker. Uppe och går redan i kalven med. Jag är så stolt som man nästan kunde tro att jag far själv. Eller stolt, men nöjd är jag i alla fall. Ni skulle få följa med lite här när jag gör eftermiddags lagom. Farsan han är i skogen och röjer upp efter vinterns stormar. Och jag börjar med att gå runt och kolla så allting är lugnt. Och konen verkar ha det bra. Ni ser hon som ligger där nere. Hon är helt utfläkt här i solen och har det gött. Det är alltid skönt när man vet att de har det bra i djuren. Vi ströjer ju som jag har sagt i något inlägg varje dag. Och det håller sig till morgonen efter. Thank you.
sådär. Jag är igång. Kört första dragen upp med vägen här och försökt lura ut hur jag ska lägga upp den här åkern. Första stenen som har fastnat, den slagen med, det såg ni där. Och det kommer nog tuffa på rätt så bra. Detta är en åker med rätt så mycket sand och grus i. Ni ser skogen som är uppe i kanten. Det är ju en grusås. Så att när vi harvar det här sen så blir det väldigt mycket sten att plocka. Men det går rätt så bra.
morgon allihopa. Välkomna till Bondevloggen. Det är fredagen den 12 idag. Vi blev klara med den här täckdikningen jag varit på igår. Och vädret har varit kanon. Så att spannmålen den är nog torr där den står. Så personal, vi ska försöka få igång tröskan idag. Och få i ordning spannmålsvagnarna. Kanske ta ur det sista ur spannmålstorken. Det är så lite kvar i botten där, men... Så, här står de nu. 7 styckna. Det är lagom att börja med, tycker jag. Och så vänjer sig lite vid den andra gruppen här. De kan nosa på varandra inom grindarna där inne. Vänjer sig lite vid vårat foder och det. Så får avelstjuren ha den lite större boxen där så länge. Fantastiskt roligt. Lite kort film om det här bara. Första gänget. Ska bli kul att se hur de här går. Det var en av dem som vägde lite mer än de andra. Annars var de ganska jämna, faktiskt. Skitkul! Thank you.
Sådär, då är det svetsat och klart så att det är på traktorn i alla fall. Det är ju redan folk som har gissat på Instagram. Jag la upp där samtidigt som jag höll på med det här. Och det stämmer ju. En Altec strörrivare det här.